Jaha. Så då kan man ju börja göra det här på allvar. Nu har vi ju bildstabilisering också. Jag ska vara här. Ska du vara där? Jag ska vara här. Nej, det går inte. Jag måste vara här. Jag ska bara känna att det går. Titta här, jag skakar inte alls med kameran. Det är liksom fantastiskt. Och mobilbatteriet tvärdar inte för att man går omkring och bär på den här telefonen. För det gör jag inte. Den är i fickan. Här. Nu kan jag börja göra det här på allvar. Frågan är, kommer det vara intressant? Nej, troligtvis inte.